lite roligt i alla fall. Härligt. Välkommen tillbaka. Vi kör sista rycket idag. Igår hade vi fokus på valpepp. Jag hoppas ni blev peppade. Jag blev det i alla fall inför höstens valrörelse och nästa års valrörelse. Idag kommer vi fortsätta det här peppet, men ha lite annat fokus. Ni kommer märka vad jag menar. Ja, ni ska inte lyssna på mig. Så jag tycker vi drar igång och hälsar den första talaren välkommen upp på scenen. Han är nog den mest glömska vi har i partiet. Ge en varm applåd till vår gruppledare i riksdagen, Mattias Karlsson! God morgon, kära vänner. Jag hade inte tänkt att börja så här som jag börjar nu. Men med anledning av att det igår inträffade ytterligare ett terrorattentat. Sannolikt så ligger vår tids stora fasot islamismen bakom som så många gånger förr. Så föreslår jag att vi börjar morgonen genom att ställa oss upp och hålla en tyst minut för dödsoffren i England. Så. Ja, vi hoppas givetvis att alla skyldiga grips och får lagens strängaste straff och att sunda politiska krafter kan få inflytande i Storbritannien precis som i vårt land så att vi kan på allvar börja ta itu med kampen mot den här vidriga ideologin som ligger bakom detta. Ja, det känns lite konstigt att fortsätta, framförallt efter det här då, eller gå över. Eftersom jag hade tänkt hålla en lite mer lättsam tal idag. Men jag tycker jag är en fast anhängare av att vi ska inte låta våld och terror på något sätt ändra våra planer eller förändra hur vi lever och så. Så därför tänker jag, kör vi på som det var tänkt. När jag såg att jag hade fått 40 minuter här, jag kan säga redan nu att det blir kanske inte riktigt 40 minuter. Så började jag fundera lite på, vad skulle jag vilja lyfta fram eller vad vill jag få ut av det här liksom? Och vad kan ni tänkas vilja få ut av det? Och så tänkte jag på att ja, men det här är ju en konferens där vi i väldigt hög utsträckning blickar framåt mot framtiden, mot valrörelse och sådär. Men jag är ju dels en kulturarvsnörd och sen är jag också väldigt ideologiskt konservativ. Och därför tänkte jag att det är viktigt på något sätt att det skulle vara intressant att få med sig historien in i framtiden också på något sätt. Liksom. Och sen så visste jag ju, jag har ju pratat med många av er och sådär, att det finns ända sedan det där fördömda smurftalet så finns det alltid en förväntan på mig att jag ska vara rolig på något sätt. Jag kan ju inte hålla på att vara rolig hela tiden. Dels är jag inte särskilt rolig. Och dels så skulle ju ingen ta mig på allvar. Sluta med att vara rolig jämt liksom. Men jag tänkte, hur ska jag få ihop de här grejerna? Hur löser vi det här? Men då tänkte jag att det finns ju andra som kan vara roliga istället för mig. Och dessutom så tänkte jag att jag såg att jag fick den första programpunkten efter att vi skulle ha nattklubb. Så tänkte jag att jag kan inte stå här och hålla något ideologiskt, jättetungt tal. Ingen kommer att lyssna. Jag kommer inte vara en vaken människa i publiken när jag är klar. Men så kom jag på det. Ja, men jag skulle kunna köra så då att vi låter våra politiska motståndare vara lite roliga. Eller de är roliga ibland ofrivilligt. Så att det här segmentet som jag ska hålla nu har jag döpt till Guldkorn från Sjuklöven 2010-2017.
Ja, om man börjar från början då så kommer vi in i riksdagen 2010. Och jag personligen valdes då in i kulturutskottet. Och det här väckte ganska mycket debatt om identitet och kultur och svenskhet på ett sätt som var ganska nytt för Sverige. Och det var en fullkomligt hysterisk debatt utan någon form av nyans och sans överhuvudtaget egentligen. Det ena exemplet värre än det andra. En av de första arbetsveckorna så var jag tvungen att vada eller pressa mig igenom ett hav av jättearga nyckelharpsspelare. Folkmusiker mot främlingsfientlighet som hade en demonstration utanför riksdagshuset mot mig för att jag hade velat ge dem mer pengar i vår kulturbudget. De ville inte ha våra främlingsfientliga pengar och det ville de minsann visa med kraft. Och det säger liksom lite om hur klimatet var och så. Det här, jag ska visa ett klipp då som är, tycker jag är ganska signifikant för ungefär hur det lät, vilken nivå som debatten var på. Och precis som mycket annat av det jag ska visa här nu på morgonen här så är det liksom tragikomiskt kanske mer än roligt egentligen. Men det här är i alla fall från min första kulturbudgetdebatt. Som ni kommer se så var jag betydligt mindre skäggig och väldigt mycket mer nervös också. Men vi testar och ser om det här fungerar. Sverigedemokraternas ensidiga fäbodsnostalgi kommer inte som en överraskning, men bristen på insikt i hur den svenska kulturen historiskt formats av möten med det främmande är minst sagt slående. Fru talman, när jag lyssnade på Mattias Karlsson så kunde jag inte låta bli att tänka på en kvinna som jag nyligen mötte. Hon heter Dorkane Gelelay och hon driver ett UF-företag där hon säljer saffran. Hon har själv rötter i Afghanistan och hennes affärsidé är att sälja saffran. Saffran, denna kulturgröda, Mattias Karlsson, som är grundpelaren i vårt svenska julfirande och färgar våra lussebullar guldgula. De krokusar som ger saffran dess färg odlas ekologiskt av bönder i Afghanistan som på så sätt får ett alternativ till att odla opium som tar livet på svenska ungdomar varje år. Och det här skulle knappast vara möjligt i ett sverigedemokratiskt land. Jo, när det gäller saffransbullar, lussebullar, så är det klart att vi skulle ha lussebullar. Men influenserna till det och krokusen som förutsätter den gula färgen i saffransbullen, det går inte att odla i Sverige. Så att de influenserna är jätteviktiga och kommer vara framgent oerhört viktigt. Glöm inte det. Apropå att skratta eller gråta så undrar jag med anledning av Cecilia Magnussons krokusexempel om hon har fått saffran eller nippran. Menar Cecilia Magnusson verkligen på fullt allvar att vi inte hade haft lussebullar om vi inte hade haft en massinvandring från Mellanöstern? Ja. Hade vi inte haft massinvandringen från Mellanöstern så hade vi inte haft lussebullar. Alltså, än idag så vet jag inte riktigt så här, vilken ände ska jag börja i nysta i alla felaktigheter och konstigheter i hennes resonemang. Liksom. Men det var ungefär så det såg ut. I samma debatt lite senare så sa Vänsterpartiets kulturpolitiska talesperson att de svenska jultraditionerna egentligen inte är svenska därför att riset i julgröten kommer ju från Kina. Och det spelar liksom ingen roll vilka argument jag använder. Liksom.
Det spelar ingen roll hur många gånger jag citerade professor Åke Daun och hans studier om svensk mentalitet. Det spelar ingen roll hur många gånger jag citerade World Value Survey. Det spelar ingen roll hur många enskilda exempel jag gav på unika svenska företeelser inom musik och mat och arkitektur och dans och myter och folksagor och så vidare. Det blev alltid typ det här. Eller då, ja fast polskan kommer från Polen och midsommarstången kommer från Tyskland. Vilket i båda fallen går att frågasätta, men jag ska inte kulturnörda ner mig i det för mycket. Men jag brukade då ifrågasätta, om vi köper det då. Vi köper det att polskan kommer från Polen och midsommarsången kommer från Tyskland och en del andra saker. Liksom, så här. Men innebär det att vi inte har en svensk kultur bara för att vissa impulser har kommit utifrån? Med den logiken så måste ni ju också mena att det, finns inget, att det inte finns ett svenskt språk heller. För vi har ju tyska och franska lånord. Finns det inget svenskt språk? Alltså, jag fick inget svar på det där. Men så där höll det på. Jag var på en utskottsresa till Japan 2011 med bland annat Cecilia Magnusson och en del andra. Och då tänkte jag så här, jag var så trött på den här debatten och de här idiotiska argumenten och så. Och så då var vi på Nationalmuseet i Tokyo och blev runtvisade där av en japansk kulturattaché som var otroligt stolt över sitt japanska kulturarv och de liksom, museets samlingar som han visade upp och så. Och sen efteråt så hade vi då ett samtal och då tänkte jag att nu ska jag liksom spela idiot här för att få de andra att fatta hur idiotiska de är egentligen. Så då sa jag till honom att alltså när jag gått runt och tittat här på museet så har jag noterat att ert skriftspråk, impulsen till teceremonin, verkar komma från Kina. Och impulsen till er tidiga konst, om jag förstår saken rätt, verkar komma från Sydkorea. Skulle du hålla med om, för i Sverige har vi nämligen den synen att om någonting i ens kultur har kommit utifrån så har man egentligen ingen kultur. Skulle du hålla med om utgångspunkten att det egentligen inte finns någon japansk kultur? Och han blev jättearg på mig och förelämpad och skällde på mig givetvis. Men jag såg jätteglad ut och alla andra såg helt bedrövade ut, så han förstod liksom inte. Men egentligen så skällde han ut alla utom mig då, kan man säga. Ett sista exempel som jag också bara måste nämna just från Japanresan också. Det var det, vi hade en moderat äldre herre som var utskottsdelegationsledare och som då skulle föra delegationens talan. Och så var vi på ett universitet i Tokyo och hade en diskussion om mentalitet och kultur, skillnader och likheter Sverige och Japan. Och det var jätteintressant. Det var flera väldigt begåvade japanska talare, etnologer, kulturvetare och så, som hade olika föredrag. Och sen så skulle han gå upp då och ge den svenska delegationen syn. Och det här var exakt vad han sa. It's been very interesting for us being here in Japan and taking part of the tea ceremony. In Sweden, and the tea ceremony is 400 years old, we have learned. In Sweden, we don't have anything like that. 400 years ago in Sweden, we only went round and round in boats and killed each other. Ja, då kunde jag inte låta bli, jag var tvungen att gå upp och liksom hålla någon slags utläggning då om bland annat då World Value Survey, skillnader och likheter mellan svensk och japansk mentalitet och så. Och det kom faktiskt fram flera borgerliga ledamöter sen och tack för att du gick upp på sånt där. Det kunde inte bli ett enda vi sa från Sverige. Men alltså det säger någonting om det förakt och den okunskap som sjuklöven har visat upp och hur frustrerande det har varit och hur frustrerande jag vet att det fortfarande är för våra ledamöter i kulturutskottet att försöka ta de här ganska självklara debatterna om att vi har en identitet, ett arv som vi har ett ansvar att förvalta och lämna vidare till våra barn och alltså anslå medel till i budgeten på olika sätt. Om man ska gå vidare då i bäst av sjuklöven eller sjuklövens guldkorn här. Och när jag då är inne på svenskhet, identitet och Japan så måste man ju liksom ta med det här. Åsa Romsson, varsågod. Jag ska börja med att kanske bli provocerad tillbaka att kalla att man inte kan vara svensk för att man har också en annan kultur än vad man skulle kalla för den historiskt svenska i Sverige. Det provocerar mig ganska mycket, för när jag går omkring här i Stockholm till vardags och möter de invånare som bor och lever här så tycker jag nog att alla som åker på den tunnelbanan är
svenskar. Jimmy Åkesson, varsågod. Ja, fru talman, om jag åker tunnelbana i Tokyo, är jag då japan? Jag drar den slutsatsen av Åsa Romsons svar här. Ja, ett episkt ögonblick i riksdagens historia. Ja, men det understryker ju också såklart hur låg kunskapsnivån, hur låga argumenten är. En annan sak, förutom den här då ganska konstiga debatten som ägde rum kring svenskhet och identitet och så, var att jag fascineras fortfarande, men ännu mer i början, av hur mycket sjuklöven trodde på sin egen propaganda om oss, på sin egna nidbild. Det fanns ingen gräns för hur hemska man trodde vi var, och dumma och liksom elaka och sådär. Och det där har många gånger fått dem att gå fel, liksom. De tappar ju omdömet för att de inte kan se nyktert och nyanserat på vilka vi är och vad vi tycker och så. Och en av mina personliga favoriter när det gäller detta, det var en debatt som jag dömde ganska tidigt också, jag tror det var 2011, mellan Kent Ekeroth och kristdemokratiska riksdagsledamoten Tuve Skånberg. Och då har Kent först ett anförande där han pratar om hur man från liberalismen och socialismens sida då länge har försökt att underminera nationalstaten och uppluckra nationalstaternas suveränitet. Och sen pratar han om EU, och sen så nämner han då ett specifikt projekt inom EU som heter Interreg, som syftar till egentligen att man ska knyta ihop olika regioner över nationsgränser. Därför att det är ju så att federalisterna i EU vill ju ha en europeisk federalstat, och sen så vill de då ha regioner. Men de vill ju ta bort nationalstaterna där mellan, och det här Interreg-projektet är då, menade Kent, ett led i detta. Så jag skulle titta på den, och så vill jag att ni, för jag tycker halva behållningen med det här klippet är Jimmys reaktion i bakgrunden. Jag ska försöka peka på honom här, för jag tycker det är ganska fint. I vägen för detta projekt står just nationalstaterna. Och det är därför det finns en iver och intresse av att försvaga dem. Se till exempel EUs Interreg-program som ett ytterligare sånt led. För sjuklöven som inte alliansen och Kristdemokraterna har sannolikt haft fel när vi har tänkt att ju mindre Sverigedemokraterna hörs, ju färre röster skulle de få. Det är ju precis tvärtom. Ju mer ni hörs, ju mer uppfyller ni ordspråket, ger dem ett rep och de hänger sig själva. Det hade ju varit utmärkt om det vi hörde nu i det här anförandet hade varit på gator och gränder och i tv under valrörelsen. För då hade vi fått veta till exempel att det är fel om människor åker utomlands på Interrail. Det var ju hårresande. Var så god att utveckla detta. Vad har Sverigedemokraterna mot att ungdomar åker utomlands? Vad har Sverigedemokraterna mot Interrail-programmet? Och sen måste jag fråga, 10 års medborgarskap för statsråd. Varför just 10 år? Ja, så kan det gå om man inte lyssnar ordentligt och inte tror att det finns någon gräns för hur dumma och inskränkta vi är. Han blandade då alltså ihop Interreg-programmet med Interrail-programmet och trodde att vi ville, att Kent hade ett anförande och han ville stoppa tågluffning. Där har vi Jimmys min då, så att säga. Apropå det här med att ge dem ett rep så hänger de sig själva, tyckte jag att det här klippet är ganska talande. Ja, det finns en annan så här härlig grej som är lite senare, men apropå liksom härliga reaktioner från Jimmy, så tycker jag, så vill jag visa det här också. Kan du ge ett exempel på att SMHI har spridit någonting som är felaktigt? Har de gjort det? Det måste ändå vara grunden för en så här drastisk attack på de här meteorologerna. Kan du ge ett exempel på när SMHI har sagt något felaktigt? Kan vara den lättaste frågan Jimmy någonsin har fått i talarstolen. Skulle vara svårare att svara på frågan, kan du ge något exempel på när SMHI faktiskt haft rätt? Men jag förstår att han hade svårt att hålla masken där. Ja, på den här konferensen så har vi ju sysslat mycket då med organisation och utbildning, som du vet. Och vi har pratat bland annat om utmaningen att utbilda nya politiker.
Vi har haft seminarier om retorik och talekonst. Och det är ju såklart något av det viktigaste som politiker att kunna föra fram sitt budskap på ett så bra sätt som möjligt. Och en viktig sak när man talar, särskilt om politik, det är ju att kunna göra det med någon form av inlevelse och passion. Men det kan ju också bli för mycket av det goda. Om man överdriver inlevelsen och passionen så blir det lätt tragikomiskt också. Och det tänkte jag ge ett exempel på här då, som ett led i retorikundervisningen som jag vet att bland annat Ungsvenskan har stått för. Ja, vi tittar på det, ska jag kommentera det sen. Att inte kunna orientera sig själv. Att inte riktigt veta var man är. Kanske inte riktigt vem man är. Att inte kunna orientera sig själv till toaletten eller hitta tillbaka till sitt eget rum. Att känna oro över tillvaron och över sig själv. Att kanske vara väldigt rädd. Och att ropa på hjälp. Hjälp! Hjälp! Och så kommer ingen. För det är ingen personal där. Om att införa riktlinjer i demensvården om bemanningen. Att det alltid måste finnas tillräcklig bemanning i demensvården. Det är en fråga jag själv har drivit i valrörelsen och jag välkomnar ett sådant beslut. Men riktlinjer vårdar ingen människa. Riktlinjer ger ingen omsorg. Det är människor som gör. Det är människor som krävs som arbetar i äldreomsorgen, i demensvården. De som arbetar där idag, de är allmänt kvinnor. Många av dem kommer ifrån Somalia, från Eritrea, från Bosnien, från Irak. Med Sverigedemokraternas politik så kommer det inte att finnas personal som arbetar i demensvården. Ja, det här hjälpropet var ju då egentligen det jag var ute efter. Som ett belysande exempel på att man ska inte ta i för mycket när man vill vara passionerad och ha inlevelse när man talar. En annan sak som är viktig då är när man försöker vara passionerad och ha inlevelse, det är ju att man faktiskt har rätt också. För annars blir det ju extra komiskt, och därför tycker jag att det här klippet blir roligt fast det i grund och botten är tragiskt. Och det är ett allvarligt ämne som man pratar om. Därför att Ylva Johansson har ju naturligtvis helt fel. Visst är det så att det finns många enskilda invandrare som har gjort, som gör, fortfarande har gjort fantastiska insatser inom vården. Men det står bortom allt tvivel att massinvandringen som helhet har ju skälpt snarare än hjälpt den svenska vården och omsorgen. Dels är det så att det är ju så pass få personer som kommer som är färdigutbildade inom vårdyrken. Så att det täcker ju inte på något sätt upp för alla de som då behöver vård av de som kommer. Det blir en extra belastning. Sen vet vi också att invandringen är väldigt kostsam. Det belastar ju också vården ekonomiskt på olika sätt. Så står Ylva Johansson och skryter om att hon minsann har drivit regler om minimibemanning inom demensvården. Och det gjorde hon. De var ju i opposition. Och nu har regeringen haft chansen och de har lagt fram en proposition på området. Men efter att ha drivit det stenhårt och kritiserat den borgerliga regeringen i opposition i flera år så valde man att inte införa några regler för minimibemanning i demensvården och därmed svika de dementa då. Så att ja, man får en lite bitter eftersmak, även om jag tycker att hennes hjälprop är jätteroligt faktiskt. Något av det roligaste jag har sett i politiska sammanhang. Ja, en annan sak som har varit framförallt på senare år har stått i fokus ganska mycket. Det är liksom debatten om debattklimatet och framförallt då mediebilden i Sverige. Det har varit en väldigt stor debatt om fake news, alternativmedia, de etablerade mediernas tidningsdöden och problemen som de har. Och man har ju från etablissemangets sida haft total panik över att man märker att man är på väg att förlora informations- och nyhetsmonopolet till andra aktörer, till som fria aktörer på internet och andra. För att motivera sin egen existens då, så har man ofta att slå mot uppstickarna på olika sätt, så har man då sagt att vi står i alla fall för den seriösa kvalitetsjournalistiken. Vem ska göra de här liksom djuplodande granskningarna och bevaka det politiska samtalet om inte vi gör det? Man har liksom pratat om att det är ett hot mot demokratin att de börjar sälja, att Expressen säljer färre tidningar. Och säga att man har stått upp då för bildningsideal och så. Jag tänkte att jag skulle citera Jan Helin på Aftonbladet om hur han ser på det här.
på journalistiken och på hans tidningsuppgifter. Journalister skriver inte vad som helst. Journalistik är granskning innanför en ram av värderingar och etik. Det är därför den är en så otroligt viktig del av demokratin. Så att vi skulle titta på ett exempel på Aftonbladets ska vi se, vad heter det? Granskning innanför ramen av värderingar och etik. Och då se varför vi inte kan vara utan Aftonbladet när det gäller den politiska bevakningen. Det hettade till ordentligt i riksdagens kammare under tisdagens debatt om arbetslösheten och välfärden mellan socialminister Göran Hägglund och socialdemokratiska riksdagsledamoten Monica Green. När Green äntrade talarstolen anklagade hon kristdemokraten Göran Hägglund för att ha räckt ut tungan åt henne. Nu gäller det att satsa på kommunerna och landstingen. Även om Göran Hägglund här nu står och räcker ut tungan åt mig. Även om han, gör det så tycker jag att han ska fundera på att satsa på kommunerna och landstingen. Och se till så att vi får bra kvalitet där. Och inte räcker ut tungan till de som pläderar här i kammaren. Jag tycker vi är värda ett bättre hanterande, Göran Hägglund. När jag gjorde mitt sista inlägg, då vänder han sig demonstrativt och räcker ut tungan åt... Alltså, jag kan inte säga att han gjorde det precis åt mig. Det är inte så där så att han sticker ut tungan, utan att han, han visar tungan nästan som en... Han lägger den på underläppen och gör en jättestor... Om jag, för jag försöker förklara hur det såg ut, att han lägger tungan på underläppen och gör en jättestor gapning. Mm. Förstår du hur han gjorde då? Och så vänder han sig med liksom... Vänder bort huvudet för att liksom visa mot mig att det var fullständigt fel det jag hade att säga. Det var det jag blev upprörd över. Göran Hägglunds pressassistent Johanna Jämstorp säger att socialministern inte alls räckte ut tungan. Nej, det gjorde han inte. Alltså han, det jag har förstått från honom så har han typ slickat sig i munnen liksom, eller vad som helst. Alltså att han har räckt ut tungan, det skulle liksom... Så det hela är ett missförstånd helt enkelt? Ja, alltså jag kan säga att jag vet inte exakt, jag kan inte kolla upp det, men alltså jag, det jag har förstått från honom så... Måste hon ha missuppfattat honom på något sätt. Tror att Hägglund gjorde det här medvetet? Nej, alltså jag kan tänka mig så här. Att han var så trött på att höra sanningen från mig. Debatten i riksdagen sändes via webb-tv. Men Göran Hägglund syns inte i bild när händelsen enligt Monica Green ska ha inträffat. Även om Göran Hägglund här nu står och räcker ut tungan åt mig. Vem skulle göra den här typen av granskande reportage om inte Aftonbladet fanns? Hur skulle demokratin överleva? Frågan vi alla fortfarande ställer oss är ju såklart om Göran Hägglunds tungspets verkligen syntes eller inte. Om han gäspade eller om han bara la den på underläppen. Ja. Så det där hade inte ens liksom, fröknarna på min sons dagis tagit på allvar att försöka reda ut. Liksom. Hade någon kommit och sagt det, bara, men, han kan... Nisse, jag tror att han eventuellt la tungspetsen på underläppen och så vände han bort huvudet, inte mot mig, men så här sa de, bara, gå och lek liksom, och tyst mig. Men så funkar det inte i Sveriges riksdag. Apropå det här med debatten om mediamonopolet och gammal och ny media och nya politiska rörelser kontra de gamla och så har ju det här fake news-spåret också blivit ganska dominerande i debatten, inte minst efter valet i USA. Jag ser det här som till stor del som ytterligare ett exempel på att etablissemanget har panik. När man märker att det finns andra aktörer som kan måla upp en annan verklighetsbild än den de målar upp och att allmänheten i högre utsträckning lyssnar på det, då fick man panik och så började man utmåla i princip alla som inte hade socialliberala värderingar som ryska spioner och undergrävare av demokratin och allmänt hemska personer. Man ska inte lyssna på någon annan media egentligen än de etablerade. Till och med, tror jag, till och med överbefälhavaren gick ut och sa att vi ska bara läsa etablerad media och så.
Och det har upprepats från många olika partiföreträdare. Och så. Socialdemokraterna är de som har gått längst, tror jag, så här långt. Inför sin kongress så la man fram ett handlingsprogram där man då aktivt, konkret från regeringspartiets sida ville vidta åtgärder mot vad man då kallar fake news. Och det förklarade då Magdalena Andersson, finansministern, på det här sättet. Magdalena Andersson, vad vill Socialdemokraterna göra åt fake news? Ja, vi tycker det här är ett jättestort problem och det, i grunden så riskerar det att skada tilliten till samhället och därmed också den svenska modellen. Vi kommer föreslå partikongressen ett handlingsprogram för att komma till rätta med faktaresistens och fake news. Och det handlar om att satsa på ungdomar men också på den fria journalistiken. Varför är det här så allvarligt? Det handlar i grunden om vilken typ av samhälle vi vill ha. Vi vill ju att vi ska kunna ha en debatt som grundar sig i fakta så att vi på så sätt kan fatta rätt beslut. Men också ett samhälle där vi kan ha en tillit och lita på varandra. Det är ju grunden i den svenska modellen. Och då måste vi också i alla fall kunna vara överens om grundläggande gemensamma fakta och ha den, bygga den tilliten på. Kan du ge något exempel på när du tycker att fejkade nyheter har fått spridning och som du ser som extra allvarligt? När människor tror att vi lånar miljarder till nyanlända asylsökande trots att vi har gått med överskott i statsfinanserna. Men är det här verkligen någonting som politikerna kan stoppa? Det är viktigt att det finns en, alltså vi ska ha yttrandefrihet och det är pressfrihet och det är fritt att uttryckas på sociala medier. Det är viktigt och en fantastisk möjlighet. Men med den ökade möjligheten att uttrycka sig och snabbt sprida information så ställer också högre krav på vår förmåga att kunna sortera information och källkritiskt hantera olika fakta. Där behöver vi starta med ungdomarna som behöver lära sig mycket mer om detta i skolan, men också alla vi andra behöver ytterligare förmåga att hantera det. Ja. Först tänkte jag så här att jag fick en så här olustig känsla i magen att regeringspartiet och staten ska då på något sätt gå in och börja lägga sig i vilken typ av nyheter som människor tar del av och hur de uppfattar dem och så där. Det kändes inte rätt. Men sen så började jag fundera ändå att hon har ju någonstans en poäng. Va? Det är klart att det är viktigt att vi är överens om grundläggande fakta. Det är inte bra om någon sliter sönder den svenska modellen och hotar demokratin och hela tilliten i samhället, som hon säger. Det får man hålla med om. Och det är viktigt att vi lär oss att vara källkritiska. Så jag börjar fundera. Hon gav ju bara ett exempel från Sverige här då, på fake news. Det som ligger till grund för hela sossarnas handlingsprogram mot detta. Och det handlar ju då om att någon tydligen har spridit myten om att Sverige skulle låna pengar för att täcka kostnader för nyanlända invandrare. Vad är det för skurk som ligger bakom det här, tänkte jag. Jag börjar gräva lite i det. Eftersom ingen av våra grävande journalister, och dem, som jag kunde se i alla fall då, på de här stora etablerade tidningarna, lyckas få reda på källan till det här hemska påståendet, så grävde jag fram. Och jag lyckades faktiskt hitta den här skurken. Jag vet inte om det är en rysk spion, men i alla fall så lyckas jag få reda på vem det var som är ursprungskällan till det som ligger till grund för Socialdemokraternas handlingsprogram mot fake news. Och jag kommer här nu för er avslöja vem det är. Kommunerna och landstingen ska få 11 miljarder extra. Ni ska låna till det här. Hur ska det gå till? Ja, genom att vi lånar upp pengar genom att staten lämnar upp pengar. Det ökar ju underskotten för innevarande år och kommer att öka statsskulden. Men det är ju viktigt att kunna göra så här i ett akut krisläge. Men kommer flyktingkrisen påverka den vanliga ekonomin ändå? Ja, självklart kommer flyktingkrisen att påverka både de offentliga finanserna men också Sveriges ekonomi generellt. Och här har ju till exempel kommissionen reviderat upp tillväxten för Sverige i år och det här är väl en av orsakerna till det. Mm. Migrationsverket flaggade i oktober om att de behöver 29 miljarder mer än tidigare än beräknat. Hur blir det med det? Ja, självklart. Det här är ju anslag som så att säga, varierar med volymer, så att det är volymanslag. Så då handlar det naturligtvis om att vi måste stötta Migrationsverket för att få fram, det handlar om att få fram mat och tak över huvudet för personer som söker asyl. Och det är precis det vi diskuterar. Mycket ska slå igenom på ökat lånande och mycket ska vi spara. Men vi kommer att göra både och. Och vad ska ni spara på? Ja, det kommer vi naturligtvis att återkomma till. Där, Stefan Löfven, har du skurken.
Där har du boven som ligger till grund för handlingsprogrammet. Bara buss på henne. Det var Magdalena Andersson som sa att staten kommer behöva både spara och låna pengar för att finansiera de nyanlända invandrarnas kostnader. Och sen så ett år senare, för det sista ni såg nu, det var då det första som hände. Så jag tror det var början på 2016 så sa Magdalena Andersson att vi måste låna pengar för att täcka kostnaderna. Och i början på 2017 så sitter hon och pratar om fake news och ger som exempel myten om att vi måste låna pengar för att finansiera invandringen. Och sen så tillsätter hon ett handlingsprogram mot fake news baserat på det exemplet som hon själv är upphovsman till. Det är liksom... Can't make this shit up. Vad ska man säga liksom? Så här kanske? Ja, det var inte så förtroendegivande, kan man inte säga. Och det finns det ju mycket som inte har varit. Vi hade ju en vice statsminister som på många olika sätt signalerade just brist, eller ingav bristande förtroende, åtminstone hos mig i alla fall. Jag vet inte om det här var en plan hos Stefan Löfven för att göra oss alla väldigt bekymrade om hans hälsa, att han utsåg henne till vice statsminister. Jag kände själv att jag ville skicka hälsotips och liksom, håll dig frisk nu Stefan, liksom, vi inte får Romsson som statsminister. Hur illa jag än tycker om dig, var frisk. Åsa Romsson har också diskuterat ekonomi då, apropå Magdalena Andersson, finansministern. Jag tänkte vi skulle se lite på det. Hur hon resonerar i den frågan. Du är orolig för din pension? Nej, det är jag inte. Nej, pensionsspara kanske? Nej, det tror jag inte. Det var någon som sa att det inte lönade sig längre för ett tag sedan. Ja. Men jag är dålig på att planera ekonomi och så. Det brukar lösa sig. Det låter bra, men är det... Det brukar lösa sig. Tyvärr gjorde ju inte det, utan vi höll ju på att få en systemkollaps för att Miljöpartiets politik var rådande på allt för många områden, inte minst migrationsområdet. Men det måste vara skönt att leva i den här verkligheten någonstans, att det löser sig. Det är inte så viktigt för mig liksom, att tänka på sånt, jag är bara vice statsminister. Det får någon annan lösa. Ja, jag ska strax avsluta här, men en sån här sammanställning över sjuklövens guldkorn skulle ju inte vara komplett utan vår store landsfader. Vår fantastiska ledare, Sveriges ledare. Det här kommer bli ett väldigt långt klipp. Bara så ni vet det. Men det är för att det finns väldigt mycket att visa. Så jag kör igång. Jag ger er Sveriges statsminister. Kunde du tänka dig att du skulle stå här för 4 år sedan, förra valet? Nej, då var jag IF Metalls förbundsordförande. Jag hade nog tänkt att fortsätta med det så länge medlemmarna ville ha mig, så länge jag blev vald på kongressen. Men nu blev det inte så. Är en röst på Socialdemokraterna röst för ett rödgrönt samarbete eller röst för samarbete med borgerliga partier eller både och? En röst på Socialdemokraterna, det är ett, jag blir statsminister. Två, då blir det förändring på riktigt. Ja, men förändring? Jag har skrivit ut den här långsiktsprognosen som Energimyndigheten tar fram. Du skulle väl kunna läsa den till imorgon? Kan du beskriva det för oss imorgon? Du kan behålla den där. Och behåll den där, Janne. Behåll den där, du. Nu måste men vi prata allvar. Men du måste kunna läsa den. Jag har läst den där flera gånger kanske än vad du har gjort. Sverige står ju för, det är utsläppsminskningen 50%. Förnybart 40%. Energieffektivisering 30%. 50-40-30. Det mandat jag söker, det är för 40, alltså att göra upp ändå, det är 40% minskning. Det är 27 förnyelsebart och det är 30 effektivitet. Mandat vi efterfrågar, det är att kunna landa på 40, 27, 30. Nu måste jag känna att jag blir lite förvirrad. Mandatet som regeringen söker stöd för uppfattar att göra det som 50, 40, 30. Alltså 40 minskning, 27 förnybart och 30 effektivisering. Vi anser att de ska
utvisas om det är så att man döms för sexuella trakasserier. Och det är en viktig signal om vilka värderingar som gäller i vårt land. Påstå aldrig att jag accepterar att män sexuellt ofredar kvinnor. Men du säger nej till vårt förslag. Aldrig någonsin. Men varför ska de här männen få stanna? Om jag får prata klart. We have with us today the Prime Minister of Denmark, Helle Thorning-Schmidt. We have with us today also Har du ett färskt papper? Foreign trade. Why was I have the old paper? Finns det något nytt papper här? Anders Ulling, the trade minister, foreign trade minister, Anders Ulling. We have with us today. På Medelhavet har nyss dött flera hundra människor, tusen människor har dött och vi har många döda som försöker fly. Det mandat som söks det är att kunna landa på 40, 27, 30. Och då är det ju så här, då säger ju statsministern 40, 27, 30 är vad vi begär mandat för. Men sen nu kom det tillbaka 50, 40, 30 igen. Alltså det här, nu, någon ordning får det vara. The Prime Minister of Sweden, Mr. Löfven. We're not drunk yet. Thank you very much, Secretary Kennedy. Du sitter tillsammans med ett annat parti i regeringen som var tvungen att bli coachad innan man klarade av att svara på frågan om det var fel att Yasri Khan vägrade att ta kvinnor i hand. Det regeringen har satt upp det är ju 50, 40, 30. Ja, och det mandatet, det är det vi söker, det är 40, 27, 30. Ladies and gentlemen, good evening Mumbai. Namaste. The eyes of the world are on China. Sorry, on India. Dagens kärnreaktorer ska få ersättas med nya. Det vet du. Ja, nu blir det så. Det var Stefan Löfven. Du vet inte, de andra vet vad de tycker. Ja. Det är inget nyfascistiskt. Jo, och andra säger precis annorlunda. Historikern Henrik Arnstad har en annan uppfattning. Journalisten och historiker, han har en annan uppfattning. Han skrev en bok om det här för 2 år sedan. En rasismkrig. Först och främst bekämpa rasismen. Det är rasismen som är problemet. Det är rasistisk normalitet. Starka rasistiska kraft. Rasism. Ja, det är tillbaka 1938 igen. Ja, det är så. Man bygger upp rasism. Det är rasismens byggstenar. Och då också rasism. Och det är rasism. Som vet mycket väl att de är fascister. Nyfascismen är neofascism. Neofascismen är fascist. Fascistiskt parti. Nazisterna från 1930-talet. Fascistforskning. Fascismens ideologi. Ultranationalismen. Nationalism. En nationalist. Radikal och högerpopulism. Fascism. Neofascism, fascist, rasbiologi, kulturbiologi, nyfascistiska grenen, Per Engdahl-fascism, fascistiska synpunkt, fascistteori. Vad är fascism? Kan man hitta det? Fascistisk agenda, ett rasistiskt parti som hotar svenska demokrati. Är Voldemort tillbaka eller Voldemort inte tillbaka? Och då måste vi varna för att demokratin är faktiskt hotad i Europa idag. Så absolut är Sverigedemokraterna ett fascistiskt parti. Då kommer Hitler till makten. En kommande fascism, förintelsen, skolexempel på fascism. Historikern Henrik Arnstad. Nej, jag har inte plockat ut en kandidatexamen i historia. Jag har inte poäng nog att plocka ut en filosofiekandidat. Jag kan inte kalla mig själv för filkand. Vilken politik Socialdemokraterna och Miljöpartiet tänker driva gemensamt efter dagens besked är lite oklart. Men Stefan Löfven ger ett exempel. Jag tycker fortfarande att pensionärerna ska få en sänkt skatt. Så den politiken står fast för. Men jag vet ännu inte vilka möjligheter det finns i detalj hur det ska gå till. Vet jag inte längre ännu. Och det tredje är att vi måste ändra attityder uppenbarligen bland många män och kvinnor här. Vi ska inte, förlåt, bland många män och yngre män och pojkar. Vi lägger ju inte fram 2 bud samtidigt, man gör aldrig det. Nej. Så det är ett dubbelmandat ni söker? Ja, så är det. Ja, vad är det egentligen statsministern vill ha mandat att göra? Alltså, det vi begär mandat för återigen det är 40 utsläppsminskning.
27 förnybart och det är 30 på energieffektivitet. Och då är det alldeles uppenbart att regeringsposition och det vi söker mandat för det är 50, 40, 30. We're having a little bit of trouble here. Our two-party system is constantly fighting. It's almost impossible for us to pass any bills. How do you expect to pull your two parties together? We have eight parties and it works. How do you deal with eight parties? Well, it takes negotiations, of course. We need to act right now. Better future for the children. Maybe there was a Swedish way Lofen could show me how to assemble a functional American government. I was inspired by how Lofen held his government together and stuck to his principles. Then 7 days later, this happened. All right, let's take you to news out of Sweden. Politicians there have rejected the minority government's budget proposal, and that could lead to the collapse of the ruling left-leaning coalition. From now on, I'm shopping at Crate and Barrel. Det kom ju lite olika besked från regeringen. Migrationsminister Morgan Johansson, han sa nyligen att 70 000 per år är på gränsen för vad Sverige klarar av i det här läget. Medan Miljöpartiets Gustav Fridolin nämner 150 000 per år. Vad gäller? Det finns ingen siffra som gäller. Ja, hjälp. Ja, jag kallade igår regeringen för en pajasregering. Och jag menar att jag har fog för det. Och det understår, även om det här är kul, så är det ju inte det samtidigt. Det är tragikomiskt. De här människorna styr våra liv. De formar våra barns framtid. Och det kan vi inte låta dem göra längre. Helt enkelt. Det är dags att sätta stopp för den här cirkusen. Och i den kommande valrörelsen nu så måste vi var och en av oss ge precis allt vi har för att komma till rätta med de problem som vi pratade om igår. För att återställa tryggheten på gator och torg. För att människor ska slippa dö i brist på vårdplatser, för att vårdpersonalet ska slippa slita ut sig och gå i pension i förtid, för att våra äldre ska få en dräglig tillvaro och en inkomst som går att leva på, med mera, med mera. Allt det här ligger i vågskålen när vi nu snart börjar kliva in i valrörelse. Och det är upp till oss. Vi har förändringen inom räckhåll. Vi har en möjlighet att sätta stopp för den här cirkusen en gång för alla och att ta tillbaka vårt land. Jag hoppas att vi kan stå enade i det. Tack så mycket.